Men är det inte samma sak för männen? När det gäller Ja. blomstringstiden, att män är kanske attraktiva mellan 20 till 40 och precis som kvinnor 20 till 40. Eller skiljer det någonting i blomstringstiden, menar du? Att kvinnors blomstringstid utseendemässigt i alla fall är kortare än männens? Nej, det vill jag inte säga. Det beror ju på hur vi lever vårt liv. Det beror ju på om vi äter rätt, om vi motionerar, om vi är glada, om vi är nöjda med vårt liv. Så det beror ju på så mycket. Så jag kan se attraktiva män över 70. Det finns också. Så det är inte så att jag vill säga att kvinnors blomstringstid är längre än mäns. Det är också kvinnor där inte tar hand om sig själva och inte alls blomstrar. Och män också. Men jag ser bara att i den tiden, i den korta blomstringstid hvor kvinder får komplimenter på sitt utseende, nogle, inte alla, men där är det också att de har tagit något bort ifrån oss. Så det är inte bara männen, och det är också viktigt i den här debatten.